Tack för ikväll, Ling och Låda, tillbaka om en vecka. Tack för det. Ni kommer kanske också.
Linda Isaksson fortfarande regerande fröken Sverige. Tack ska du ha. Ja. Tack ska du ha, Olof. Välkommen hit. Olof, du är välkommen tillbaka, men jag vill gärna att du tar ett uppgång för dig. Vem vet egentligen vad torsdagen bär i sitt sköte? Kanske Staffan Ling.